Nu ska vi göra en musselsoppa som är så, den är så god så jag lovar att du kommer att gå sur när du äter den. Den här videon, den är i samarbete med Substance Chardonnay ifrån House of Smith. Ni har säkert sett när jag var och besökte Charles Smith, hans vinproduktion i USA. Vi var till Seattle. Det här är ju en Chardonnay som är toner av persika, citrus och har en tydlig syra. Som alla Chardonnay passar den förstås väldigt bra att kombinera med fisk. Men i det här fallet då ska vi ha den som en del i soppan som vi gör. Därför att vi vill åt syran och smakerna i det här som kompletterar de övriga som vi ska tillföra. Ett bra vin i en soppa ger ett mer djup och det älskar vi. Den här finns på Systembolaget. Jag lägger länk dit i beskrivningen här inunder. Det är värt att notera också att eftersmaken har en väldigt, i min värld, tydliga toner utav kola och lite smörighet. Det kommer att funka jättebra i den här soppan. Jag har förberett det mesta. Alla råvaror finns i beskrivningen här under. Men det första vi ska göra förstås, det är ju musslorna. Svenska blåmusslor är ju helt fantastiskt. Dels så äter de upp så mycket utav övergödningen i haven, eller så mycket. De är en bidragande orsak till att minska övergödningen i havet. De är som små filter, skulle man kunna säga, som omvandlar den där överskottsenergin som finns i våra hav till energi som vi sen äter upp. Och det är jättegott. Till råga på allt så är det ju billigt. Ett sånt här nät köpte jag liksom 69 spänn. Det är inte mycket att hetsa upp sig över. Vad jag vill göra med de här nu, det är att jag har dem legat i ett vattenbad i iskallt vatten i typ en timme. Och sen så vill jag ta upp dem och sen vill jag ju skrapa rent dem. Då kan man ta bort såna här havstulpaner som sitter på. Och så kontrollerar man så att de är stängda. Är de inte stängda, knackar man på dem och drar dem då ihop sig, ja då lever musslan och mår bra. Här har vi en havstulpan, den petar vi bort, inga konstigheter. När de ligger i vatten så här i en timme, då brukar de också spotta ur sig om de har någon sand i sig. Det låter ju skitäckligt när man säger det. Men det är ett sätt att minska risken att du får sand i maten sen. Ibland kan det sitta som ett litet skägg kvar på musslan, då skär man bort det. Det vill vi inte ha med sen. Så här kan det se ut, va? Mer eller mindre. Tar vi bara en bra kniv och så skär vi av det. Är skalen skadade så här, då brukar jag inte använda dem heller. Så, nu tar jag mina musslor och så ska jag ta en svamp, typ en Scotch Brite. Och så ska jag borsta av dem så vi får bort så här liksom, skit och sånt som sitter på ytan. Det kan vara lite grus och sånt som gör att den blir lite otrevligt. Men det vill man liksom inte ha ner i själva soppan sen. Så gör vi det, sen kommer vi tillbaka. Så en stor kastrull som du har ett lock till. Tror jag på lite värme på den här. Ganska, inte så här hysteriskt. Vi ska svetta en massa grejer, vi ska inte liksom hårdsteka dem. Rapsolja i botten. Och i den här nu, då vill jag ha schalottenlök. Och nu är det så här, älskar schalottenlök. Har du bara gul lök hemma så ha i det, världen går inte under. Men det är viktigt med lök. Och som sagt nu, det här ska inte få liksom stekyta, det ska bli mjukt och härligt. Och så vitlök, och jag vill ha i mycket vitlök. Ett av misstagen många gör är att de har i för lite kryddor. Det ska ju vara som en, liksom en rejäl kyss i det här. Vi bygger ju någon form av buljong. Var inte så orolig. Ha i mycket. Det här är korianderstammarna. Alltså en kruka koriander. Det har tagit av bladen och så sparat stammarna och finhackat. De har vi här i också. Så mycket smak i dem. Lite ingefära. Vi vill inte att det ska bli som en ingefärabomb. Men typ en finhackad tesked kanske. Och lite chili till att börja med. Så ska vi ha i resten sen. Och så rör jag det här för att det inte ska brännas någonstans. Det vill man ju liksom inte ha. Här har jag tagit en citrongräs. Och så har jag slagit på den med en kniv baksidan, ryggen. Så att den här öppnar upp sig och den här oljan inuti saften kommer ut. Det är den vi vill åt. Så den har vi här i. Och sen så nu när lök och allt det här är mjuknat. Då bara på med ett par deciliter vin. Och nu är grejen så här, låt det här puttra typ någon minut. Så att vi får fram lite smaker, vi får ur alkoholen ur vinet. Och sen ska den här koka ner det här tillsammans med lite kokosgrädde och sådär. Men låt det bara puttra lite nu. Ha musslorna redo. Och nu är grejen så här, nu kokar det här. I med musslorna. På med ett lock. Vänta. En minut. Vad som händer nu det är att när musslorna öppnar upp sig så har de lite vätska där i. Och det här liksom musseljuicen, det rinner ut och blandar sig med resten utav den här buljongen, den här såsen, den här härliga soppbasen som vi bygger upp. Och den behöver typ bara en minut på sig, de ska öppna sig. De behöver inte vara helt genom liksom
tillagade. För det kommer de bli sen när vi lägger ner dem i resten av soppan. Det vi vill åt nu, det får ut smaken ur musklerna. Och så vill vi att de ska liksom dö snabbt och öppna sig. Det finns liksom ingen exakt tid i det här. De behöver gå så att de öppnar sig. Då tar man ur dem. Om det tar en minut eller om det tar två minuter. Det beror helt på hur mycket vätska och hur mycket ångar du har hunnit bygga upp i kastrullen. Och värme och allt. Babriba. Se bara till att de öppnar sig. Och sen så låter de ligga lite och ta ur dem. Kolla på det här. Nu drar vi av värmen lite. Och nu lyfter jag ur musslorna med en hålslev. För att jag vill ju behålla liksom själva såsen kvar. De som inte har öppnat sig nu, de kasseras. Men det ser ut som att alla har öppnat sig. Overkill-grejen man kan göra nu om man vill få riktigt mycket musselsmak i det här. Det är att du tar, plockar ur några av musslorna. Och så tar du lite utav skyn. Och så mixar du det tillsammans. Så att du liksom verkligen får i ännu mer musselsmak i det här. Vi är ju mera ute efter de här asiatiska smakerna mixat med liksom syran från vinet. Och då tycker jag det är onödigt. Men man gör liksom en traditionell musselsoppa, då är det grymt för att få höja musselsmaken. Ja, nu puttrar jag här på fint. Här kommer bli kalasgott. Nu vill jag ha i lite fisksås i det här. Och då kan man börja med att ha i typ en tesked. Man kan ha i en liten nypa MSG. Bara för att få fram smaken ännu mera. Bara för att få lite mer tryck i det här. Man kan fundera på om det kanske är lite vätska. Då har man i lite mera vin. Så. Ser inte så dumt ut, va? Nu skyfflar vi i någon kokosmjölk eller kokosgrädde. Och det är nu börjar hända grejen. Nu låter vi det här puttra. Så att det får koka ner lite grann. Det kan börja puttra 4-5 minuter. Och sen ska vi börja smaka upp den här. Så att vi får de här smakerna som vi är på jakt efter. Det är bara jag som ska äta det här. Så jag tänker dubbeldoppa skeden för att spara disk. Vad behöver den här då? Jo, den behöver lite mer fisksås. Och sen behöver den mer sting. Alltså, vi behöver ha lite mer chili. I med alltihopa. Dumt att spara. Man vill att den här ska vara het och kryddig. Och om den som i det här fallet, den här röda chilin är lite så här... Nej. Då har vi lite vanliga chili flakes. Sen kan jag in ett par stycken också så vi får ordentlig skjuts. Jag gillar... Inte för mycket nu. De här är starka. Men så. Och sen om man har, förstås, limeblad. Så vansinnigt gott. Och varför lät jag den nu sjuda några minuter först innan jag hade i limebladen? Jo, det är för att jag glömde bort limebladen. Det är faktiskt inte svårare än så. Sådär. Här skulle man definitivt kunna haft i lite limesaft också. Men jag tänker att syran ifrån vinet är alldeles tillräckligt i det här. Vi behöver liksom inte ha i mer. Lite mer salt. För att jag har inte haft i något salt alls. Bästa sättet att få en liksom en stoppa en, ja, all mat som är lite så här, det händer liksom inte riktigt, det saknas någon så här umf i det, det är att du börjar med att tillsätta salt. För det är oftast det, man är för feg med saltet, då får du inte fram smakerna, det händer ingenting, det blir en tråkig rätt. Så nu är saltnivån. Ja, lite salt till. Så. Steg nummer två. Vad är det som för smaker vi vill få fram i det här? Vi vill få fram chilihettan. Får vi det nu? Nej, inte riktigt. Vad är för feg med chiliflexen? Ja, lite. Då har vi lite till. Så. Kanon. Nummer tre. Har vi något djup i smaken? Ja. Behöver vi ha lite till? Ja. MSG. Fisksås. Fisksås är ju som flytande MSG. Det är ju liksom en smakförstärkare. Man kan ju också ta fram den här. Ansjovisextrakt, italiensk. Det är ju liksom som, det här är ju italienarnas fisksås. Det är ju också helt underbart. Så vi kan ha i lite sånt då. Det är bra sjung i den. Vad händer efter det då? Syra, är den på en bra nivå? Wait, let me try. Ja, nu börjar hända grejer här också. Då får jag puttra. Kom tillbaka om ett par minuter. Men vad vill man ha till de här musslorna då? Jo, man vill ju ha pommes. Otur att jag hade en påse avikopommes hemma. De här är jättebra att göra airfryer, men de är också jättebra att fritera så här. Och sen här har jag ju alla korianderbladen. Och vad jag gör nu, det är att jag tar de här, langar i här i. Och så tar jag musslorna, och så langar jag också i här i. Med den här vätskan som har runnit ur dem. Och så bara rör vi runt det här. Och nu ska de ju inte här koka så mycket mer, för musslorna är ju liksom redan klara. De är ju ready to eat. Man vill ju inte ha dem som små suddgummin liksom i textur. Så på med locket. Låt det här bara koka upp. Och så vill man ju servera det här i en sån här Emil soppgryta liksom. Det här är ju Kockums järnverk. De är, ja, de här är svinbra. Jag älskar de här och har liksom färsk potatis i på midsommar eller en stor soppa.
soppa eller någonting sånt här. Det är himla trevligt. Så just om man vill ställa fram den på bordet. Jag kan lägga en länk till den här beskrivningen här under. Right, nu kollar vi hur det här ser ut. Värmar på lite till. Hur ser pommesen ut? Hur ser bra ut? Alltså på riktigt, hur gott ser det här ut? Och nu är grejen så här, när man äter de här. Alltså jag vill ju bara ta en så här. Oj, titta, otur. Tomt skal. Då kan man... Tomt skal. Då kan man liksom använda det för att öppna en så här. Och så bara gröpa ur. Mjuka och härliga, inte överkokta, men tillagade. Jag vill inte ha dem otillagade. Och sen, hade man orkat nu, då hade jag lagt upp det här lite fint och hubbidibabbli. Men, pommes. Och så doppar vi det i såsen. Heliga gudsmoder, det är så gott. Okej, okay. Så ska du ta med några lärdomar från det här. Det är att det är skitenkelt att göra musslor. Det är jättegott att ha de här asiatiska smakerna till. Se till och med att du så löpande smakar av den. Och eftersom musslor i sig kostar så lite, men ett sånt här nät kostade 69 spänn, då är det okej att misslyckas. Alltså, bara, åh, det har varit inte perfekt bra. Då gör om det. Gör om. När du har gjort det 10 gånger och känner att damn, jag har liksom grannskapets godaste musslor, då bjuder du in på till fest. Och så kan du göra det här. Och du kan göra hur mycket som helst på en gång. Det är ju det som är så härligt. Bara fram i morikan eller en jättestor gryta. Och våga testa smaksättningar. Alltså, och var inte feg med kryddningen. Bara ös i. Jag skulle kunna haft i ännu mer koriander i det här. Jaha. Till exempel det här. Jag har ju för tusan thai-basilika för ett helt regemente i Thailand. Så att plocka av thai-basilika. Bara finstrimla. Ha på. Jättegott. Mer örter. Och sen kollar du in länken i beskrivningen här under där du hittar mer om Charles Smith eller House of Smith, deras substance och det här då deras Chardonnay. Det finns även en Pinot Noir och en Cabernet Sauvignon som jag har som har förekommit i mitt flöde tidigare. Så kan jag säga. Och ja, det var ungefär det. Tack så jättemycket för att ni har kollat och ha en fantastiskt god musselmiddag. Fan vad pretentiös jag känner mig.